I do my hair, talk, check my nails. Baby, how you feeling? Hair talk. God morgon allesammans. Eller god morgon, klockan är typ 12. Nu ska jag och JJ åka till gymmet. Vi ska möta upp Jasmin där med Naleja. Och vi ska gymma, om man får innan 14:00 så får man på Nordic Wellness gå och gymma med barnvagn. Så det ska vi testa idag. Så vi ska till den i Hammarby Sjöstad. Alla har inte så att man får ta med barnvagn. Det är bara vissa speciella anläggningar. Nu drar vi baby. Vi har precis duschat klart och gymmat klart. Och jag måste bara visa er, vi är på Nordic Wellness i Hammarby Sjöstad. De har en sån här mini wellness, eller vad det heter. Så här inne är det liksom ett lekrum. Det är för barn från 6 månader uppåt. Och mammor som har barnvagn med sig får gymma med barnvagn. De får ta med sig barnvagn och gå runt och gymma till klockan 2. Sen efter 2 så får man inte gymma med barnvagn. De har liksom jättemycket saker. Här ser man lite teckningar. Och ett babygym. Alltså det är jättebra att släppa av sina barn här. Vi kommer typ behöva amma våra små bebisar. Efter det så ska vi typ gå fika eller någonting. I don't know. Hello. Oh, sexy lady. Yeah. Hey, Sleeping Beauty. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. Oh my god, jag är så mätt. Vi har precis ätit klart. Vad tyckte du, Jasse? Var det gott? Det var det godaste. Och den bara, error. Alltså jag måste berätta en sak, jag tror inte de vet om det här. Vi födde faktiskt samma dag. Om ni inte har fattat det så är ju Jasse också en mamma. Och där är hennes vagn, där. Och det är Naleja som är där inne. Och här är Jordan. Och jag, när fan var det? Jag åkte in 4 på morgonen. Och sen födde jag vid 11. Ja, och sen skrev Jasse till mig så här: grattis vid typ 12-tiden. Och sen åkte du in vid 4. 16. Ja, så du åkte in 12 timmar senare än mig. Nej, men så att vi födde barn samma dag. Så våra barn fyller år samma dag. De är lika gamla, det är helt sjukt. About to see the world in action. What we can be. Just nu håller jag på att mata Jordan och har ätit och lekt med honom bara. Så att jag måste amma honom. Gud, jag håller på att somna och han själv håller på att somna. Vi båda håller på att somna. Jag ska mata honom och förhoppningsvis kommer han somna, för då kommer jag kunna svara på lite mail. Fixa lite, jobba lite. Behöver fixa lite saker. Pumpa mjölk behöver jag göra. Nej, men det var verkligen så roligt att vi födde samma dag. Alltså jag var beräknad 16 oktober, hon var beräknad 22. Det var 6 dagar emellan oss och vi sa så här: haha, tänk om du föder senare, sa vi till mig, och hon födde tidigare, så att de skulle födas på samma dag. Och jag var så här: ja, men hur stor är chansen? Sen vet jag bara att hon sa grattis till mig och
Sen såg jag en vän som la upp på Instagram. Han hade blivit farbror till 2 barn. Så då visade det sig att hon också var på BB som jag och födde på BB samtidigt. Så att vi liksom hamnade på BB samtidigt och vi gick och åt frukost med varandra 2 månader tror jag. Och hängde. Vilket var jätteroligt. Alltså hur stor är chansen egentligen? Och nu kommer Jordan och Naleja. Jättefint. Naleja. Nu kommer de få 4 födelsedag. Fylla år samtidigt. Bli lika gamla resten av deras liv. Fett roligt. När jag kom ut med att jag var gravid så blev hon jätteglad. För att jag höll ju min graviditet hemlig i typ ett halvår. Så att hon kom ju ut med sin graviditet ganska tidigt. Så när jag väl berättade till henne att såhär, guess what, I'm pregnant too. Då var hon jätteglad och bara så shit, nu får jag dela här med någon. Och det var faktiskt jätteroligt. Ja, det tycker jag också det. This is what we waited for. Det som absolut inte fick hända hände precis. Jag ligg ammade Jordan och somnade och vaknade upp 4 timmar senare. Och nu är jag helt död. Alltså jag är så trött. Jag skulle göra så mycket. Jag skulle svara på mail. Jag skulle fota mig själv inför en casting. Och farmor skulle fota mig. Och nu har hon gått och lagt sig. Så hon får väl hjälpa mig imorgon. Alltså jag är helt slut. Och klockan är 12 på natten. Jordan kommer vakna upp snart. Jättepigg. Oh my god, hej allihopa. Nu visar jag den här vloggen 2-3 veckor senare. Jag har haft så mycket att göra. Jag har haft min födelsedag. Jag har haft... jag har haft så mycket att göra helt enkelt. Och jag har inte filmat det alls. Jätteansvarslös eftersom att jag tänkte börja igen med YouTube. Och jag är så himla dålig. Men efter det här nu så ska jag dra igång igen. Jag är bara så, så dålig. Men Jordan blir 4 månader imorgon. Och det tänkte jag filma och uppdatera till er. Eftersom att jag visade när han var 3 månader. Så att det får ni se i nästa vlogg. Men ja, här sitter jag. Ska till min moster. Umgås lite med Jordan. Det är så kallt ute. Idag är det den 7 februari. Så att ni vet det. Vänta, vad gjorde jag i vloggen ens? Vad har jag ens filmat? Jag måste kolla. Okej, så nu kommer jag ihåg vad jag vloggade om förra gången. Och jag ville bara säga att det var väl det. Jag har inte så mycket mer att vlogga om för jag vill gå över till nästa vlogg. Och lillskiten har precis vaknat, älskling. Hallå! Men jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen ändå. Tack så jättemycket för att ni kollade. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. We love you, we love you, we love you. Hej då!